Hej och gott folk, idag, jag glömde, jag tänkte att jag skulle gå in mycket, mycket tidigare och säga att jag skapar premiären av Pippi Långstrump. Jag och min kompis Martin skapar premiären av Pippi Långstrump ikväll på Cirkus. Pippi Långstrump på Cirkus, premiär. 10 dagar uppskjuten, så att 10 dagar bättre antar jag. Det kommer att bli varmt, tror jag. Jag har suttit på balkongen och försökt bli lite solbränd, för jag tänkte att jag skulle ha den här limegröna saken. Och då kanske man behöver ha lite färg. Fast tomatrosa, jag vet inte riktigt. Och så kommer jag också ha det här. Jag tror inte att någon av er som tittar vet vad det här är. Det här är en av de första Pride-halsbanden. Mm. Hur cool är jag? Så Martin mässade precis att han är här. Så jag kan inte stå här och prata som någon som liksom inte bryr sig om att folk står och väntar på gatan. Utan jag borde verkligen ge mig av. 1, 2, 3, på det ska det ske. Nu smäller det. Hello. Vad fin du var. I svenska. Ja, i den svenska kanalen. I premiär. Ja. Du kanske inte ska ha keps. Är det keps så eller? Ja, verkligen, det ser ut som att, det ser lite ut som att Frankensteins monster. Jo, men jag tog av kepsen. När gjorde du det? Precis nu. Ja, bra. Men jag måste nog ta av kavajen också, tror jag. För det kommer att bli jättevarmt. Ja, det är klart det. Och ryggsäck, vad bra. Okej, gott folk, så här. Min kompis Majsan som har gett oss biljetterna. Hon är ansvarig för föreställningen. Barnansvarig för föreställningen. Hon är inte ansvarig för hela föreställningen. Hon sa, kom i god tid. För det verkar hända roliga saker innan. Så Martin tror. Martin är där någonstans. Han tror att det kommer vara akrobater och grejer. Och jag tror att det kommer vara dricka. I alla fall, så vi hade tänkt att vi skulle äta på Rosendals trädgårdar. Nu ska vi egentligen, plan B har infunnit sig nu. Så vi går och tar en banni på Rosendalsgatan. Och Bun, vad har semesterstängt? Mad. Damn it, vart är... Oh. Okej, gott folk, vi hittade ett veganställe. Falafelbaren som är underbar på Hornsgatan. Jag tar en falafelrulle och Martin har inte bestämt sig, tror jag. En vanlig falafel i bröd. Och Martin, vad valde du? Som jag valde deluxe, men jag ville också ha lyx. Så då tänkte jag så här, då gör jag deluxe men lägger på en lyx. 50 kronor grillost. Så vad är det en deluxe lyx då? En deluxe lyx är då matbucha och lame. Och plus då, det är ju Martins favorit då. Eller Martins, man kan skriva mitt namn där egentligen. För då blir det grillost på den. Så blir det egentligen en ny maträtt egentligen som jag betalat extra för. För att slippa välja. När man är lite stressad så gör man väldigt konstiga saker. Vi var så här, falafel to go. För vi skulle inte sitta kvar och äta där. Så nu insåg vi kan ändå inte cykla och äta falafel. Och när vi väl kommer till teatern kan vi inte ställa oss där och äta falafel. Så nu tar vi med oss falafeln och sätter oss i kyrkan på Mariatorget. Jag vet. Hur var din deluxe lux, dux, vad det var? 92. Mm. Skulle du kunna tänka... väldigt deluxig. Skulle du kunna tänka dig att göra igen? Ja, men jag har inte kommit ner riktigt i den. Ja. Hör du av dig sen när du har kommit ner? Är du nere nu? Nu ser det ut som att du är nere. Det är bra. Det är bra. Okej, allt ljus på mig. Ja. Rödlök. Nej, rödkål. I like it. Så här har ni två glada bögar som rekommenderar falafel. Och fast din var också halloumi, va? Det är konstigaste stället som jag har picknickat på. Vid en kyrka. Vi är nöjda och glada och glada och nöjda. Nu fortsätter vi cykla. Munnen är fortfarande full. Det har skam och kvalitet. Aldrig så hör man det sjömannen igen. Han vilar i havet kvalitet. Så idag är en stor dag för Martin.
För han har nämligen förflutet som Kling eller Klang. Han spelade på ATG, som är vad vi i branschen kallar Astrid Lindgrens värld. Martin! Jag har förlorat honom. Är det han som är där? Ja. Martin! Ja. Spelade du Kling eller Klang? Vad sa du? Spelade du Kling eller Klang på ATG? Båda två. Han gjorde en dubbelroll! Samtidigt! Jag får bilden av de där, vad heter de nu då? Sideshow, fast tvärtom. En man spelar två. Var det budgetanledningar? Vad säger du? Var det restriktioner på något sätt i budgeten så de bara hade en Kling Klang? Nej, men de hade om en skulle bli sjuk. Jag spelade ju Kling första året. Ja. Och så kände de att de verkligen att jag hittade rollen som polis. Ja. Då fick jag spela Klang. Det är stor skillnad på rollerna. Martin är väldigt insatt i den här rollen som Kling Klang. Jag gjorde turné med Riksteatern. Turné med Riksteatern bland annat. 2007, det var då hans karriär peakade. Ja. Jag börjar oroa mig lite för Martin, för han har sjungit Pippi-låtar nu sen vi var i Gamla stan. Sjung ut, Louise! Va? Sjung ut! Ja, vadå? Pippi Långstrump-låtar. Ni ska nu sjunga Pippi på cirkus. Han kan nämligen låtarna till föreställningen också. Vem har skrivit dem? Björn Ulvaeus har väl jobbat mycket med texterna. Ben Andersson har väl jobbat en del med, för de har använt vissa sånger från Bau-skivan. Den stora frågan tror jag är, kommer ABBA-männens låtar att vara bättre än Georg Rieders låtar? Det är en fråga. Och du kan ju inte en enda Pippi Långstrump-låt. Du ska inte tro det blir sommar. Ida sommarvisa. Ja, oh, fuck. Ekon satt i granen. Nej. Här kommer Pippi Långstrump. Ja, den borde jag kunna. Här kommer Pippi Långstrump. Ja, det heter han. Sen har du den här. I sommar, soliga dagar. Jag tror faktiskt att. Nej, vi får fråga om det. Det kan vara. Okej, gott folk. Jag hoppas att de här människorna ska till Gröna Lund och inte till cirkus. Eller jag vet. Alltså, det lät ju hemskt. Men oj, vad mycket folk blev plötsligt. Det är en happening, folk. Eller också en protest. Passande nog. Thank you.
tänk att folk Ronja överlevde. Nej, men ska hon på åt igen? Nej. Oh. Kan hon inte bestämma sig? Hon har gått tillbaka igen, men hon ska inte gå. Nej, jag tänker... kanske glömde en sak. Just det, vad var det nu? Nu är det dags att ta sig in. Martin vill dröja sig kvar. Jag tror att... är du en händelse? Han är lite sugen på att gå framför den där och bli fotograferad. Nej, kanske. Men vi får inte komma in där. För jag har inget hår. Och här går vi in. Sen jag var här sist så har den byggt om. Å andra sidan, när fasen var jag här sist? Jag måste visa den här fantastiska restaurangen. Jag tror att de har byggt ut sen jag var här sist. Jag har ingen minne när jag var här sist. Eller, jag har varit på cirkus, men då har jag inte nödvändigtvis varit i restaurangen. Den här är helt fantastisk. Eller har jag? Jag vet inte. Det här känner jag absolut inte igen. Det är helt... Martin, vad förväntar du dig? Jag förväntar mig cirkus. Okej. Okay. Jag förväntar mig akrobatik. Japp. Lindansare. Japp. Skäggiga damen. Japp. Särk Adolf. Särk Adolf. Ja. Och roliga poliser. Japp. Roliga poliser. Poliserna är ju nästan huvudrollen, kan ja, man säga. Ja, kan man säga. Ja, när jag spelar polis, då utökar jag ju rollen. Ja, visst. Så det blev en huvudroll. Ja. Var du bara polis, eller var du också... Ibland är de ju båda och. Ja, men jag var polis, sen var jag också Orvar i Katlagrottan också. Det är ju en helt annan... Det är en annan historia. Ja. Men det är en karaktär som många glömmer av, att den finns. Orvar i Katlagrottan? Ja, i Ronja Rövardot, det tänkte jag säga. Men det är Katlagrottan i Bröderna Lejonhjärtat. Vad gjorde den här Orvar då? Orvar satt inlåst i Katlagrottan. Sen blev han befriad. Jag känner igen någonting nu. Jag känner igen någonting. Det kommer de poliserna. Yes, Martin, du som har spelat Pippi Långstrumps Kling och Klang så många gånger. Hur känns det att se poliserna så här? Ja, jag känner in och inte riktigt att de har hittat det riktigt. Nej. Är det några tips du kan ge? Ni gör mig lite mer rak så där och ja. Lite mer med batongen. Ja, du var bra med din batong. Mycket bra med min batong. Är det en stor batong? Det är en stor batong. Den är av läder. Okej. Okay. Mm. Eller skinn, ja. Så Martin är inte riktigt nöjd med de här grabbarnas batong. Poliserna är här. Martin, hur känns det nu när du är så nära? Vi var också ute och gick ibland publiken. Det känns som att de har snott ifrån oss. Vi var också ute och gick innan föreställningen. Det är väldigt dåligt. Det känns som att det är lite... Vi kom på det där nere egentligen. Ja. Är det något du kanske skulle vilja säga till dem? Jag blir försvara. Ja. Eller, ja. Om de såg det här, vad skulle du vilja säga till dem då? Titta in i kameran och säg, låtsas det av poliserna. Ät mandelkubb, för det får de av fröken Perselius. Martin håller nu på att filma poliserna. Som bevis antagligen på att de är ute och går, är det så? Det kanske blir rätt sak, Martin. Det här var i alla fall en väldigt smart sak. This is Astrid Lindgren's daughter. Martin, tittar du på Kling och Klang nu, hur duktiga de är där och klättrar på väg? Ja, det försvann de ner.
Det här är något jag känner igen från Wallmans faktiskt. Har du någonting att dela ut? Så publiken har kommit igång på egen hand. Era upplevelser av den här föreställningen på sociala medier. Men snälla, använd inte Blixt. För det är farligt för våra akrobater. Mitt sinne skulle vara kärleksfärg.
Ja, du sa ju att jag skulle laga den. Fixi, fixi. Majsan som gav oss biljetterna, som har fixat biljetterna. Oh, och hon har fått lite presenter här. Gott folk, jag har druckit två öl och ett glas vin. Det är dags att säga hej då. Det var en väldigt bra föreställning, jag tyckte mycket om den. Jag kommer säga mer imorgon. Nu ska jag snart sätta mig på cykeln och försöka leda Martin hem, som då har druckit två öl och ett glas vin. Och han... jag måste säga att jag klarar det bättre än han gör. Okej folk, nu har vi precis lämnat Cirkus där de har fått recensionerna. Och det var 4+. Och det var hipp, hurra och höjdare. Och jag tänkte vi ska sluta där vi började med Martin som sjunger. Martin! Sjung något ur Pippi! Va? Sjung något ur Pippi! Pippi och Pippi på Cirkus, ja vi har det. Tack för idag. Tack för att du tittade. Du får jättegärna kommentera, prenumerera, följa, gilla. Vad gör man mer? Dela! Det gör att andra hittar och jag blir lite glad. Och har du några åsikter eller tycker någonting bra, dåligt, så kommentera det här nedanför i kommentarerna.
så svarar jag. Jag lovar.